Tjenare och välkommen till dagens avsnitt, dagens video. Det är dags för Ecolife. Är du helt ny på den här kanalen? Välkommen hit. Glöm inte att trycka på prenumerationsknappen. Och till dig som prenumererar, glöm inte att trycka på ringklockan för att få notifikation över att jag har lagt upp en ny video. Som titeln lyder, det är det som ska ske i denna video. Och jag som sagt är supertaggad. Och ja, har ni missat förra avsnitten är den länkad i beskrivningen, så bara checka in den. Och ja, nu är det dags igen. Vicky tänker på Håkans födelsedag och jag tänker på Håkans födelsedag. Och jag kom på hur jag skulle kolla när han fyller år, så jag tänker att vi kollar in den nu. För att jag har lite bråttom med att han ska växa upp. För jag orkar inte höra honom skrika. Och så här ser det ut. Idag är det måndag. Så då har vi tisdag, sen har vi onsdag. Så frågan är om jag ska vänta lite med att växa upp honom och låta liksom han växa i spelets gång liksom. Ja, jag tror jag gör så. Men det kan komma att ändras under den här avsnitten, för att dessa två kan vara bra föräldrar men kan suga även som föräldrar. Så vi startar igång avsnittet och Vicky längtar verkligen tills han växer upp. Och jag med. det skulle vara oj. Tony blir, oj vad gör jag nu? Tony blev attackerad av bina. Jag vet inte varför de kom in här. Men sånt är livet. Ja, vi måste vänta. Byt till bidräkt och sen kan du ge dem behandling. Just det. Jag vet inte om folk märker det, ni som kollar. Men jag har tagit bort radion för att jag har märkt att de sätter på musik hela tiden. Och det är inte så smart. Jag vill spara el och radio drar el, så förhoppningsvis går vi i plus. Vi kan kolla nu i brevlådan. Och ja, vi går i plus en 7,44 per dag. Och jag vet inte hur man mäter. Alltså, kommer jag få 7 imorgon då? Så att jag har 8 sparad. Är det någon av er som förstår det här och vill förklara, kan jättegärna skriva i kommentarsfältet. Eller det kanske är jättekomplicerat att förklara. Ja, har ni tid och lust, skriv i kommentarsfältet. För jag vet inte hur det där funkar. Och sen den här hönan som jag försökte få bort sist. Men av någon anledning fick jag en till höna i min galleri. Så frågan är om jag ska ta bort den eller inte. Jag vill ju som sagt fokusera på Ecolife. Och ja, hur svårt kan det vara med det här? Ta hand om hönor. Oh my god, de flörtar. Oh my god, var ska du nu? Ja, bra. Du ska sova. Det är väldigt viktigt att hon sover, för att det är ju hon som ska gå och rota grejer. Åh, hon jobbar om 5 timmar. Oh no. Det här börjar inte bra. Åh, stackars henne. Hör ni hennes oroskratt? Tony, kan du typ så här sova med? Okej, ät först. Och sen sov. För du ska ta hand om bebisen. Och jag kom på nu att han ska också jobba. Men han jobbar om 2 dagar, så det är lugnt. Det är lugnt på den fronten. Ja, härligt. Jag har en sån lust att göra om det här huset. För den ser så himla tråkig ut. Samtidigt så vill jag ändå hålla i pengarna. För det här är ju en Rack to Riches-serie. Så vi måste ju kunna spara pengar. Men det blir ju aldrig det, eftersom att jag ja, bygger om och sådär. Sen har jag ju skaffat fler såna här elgrisamojs. Jag vet inte vad de heter. Men ja. Och det är för att jag vill gå i plus. Och det blir, ja. Oh my god, ser ni vad det står här? 42,51 per dag. Hallå. Och det här har gått ner. Men vad? Det här har gått ner. Men det här har gått upp. Alltså jag fattar inte det här.
Åh, jag blir irriterad. Andas. Okej, vi säljer våra dragfrukter. Och hallå, hallå, hallå. Titta här. Vi kommer gå upp i pengar. Pengarnivå. Vicky är superglad och hon ska arbeta. Vi arbetar hemifrån för att jag vill uppleva det här. Vi ska skaffa återvunnen material och vänta lite, det här går för snabbt. Hur gör vi det här? Använd en återvinnare för att återvinna föremål. Okej, okay. Och utför en ekouppgradering på en apparat. Men hallå, det där var ju taskig arbetsuppgift. Hon har inte händighet för att göra det. Fyra, vad måste man ha? Vad är det lägsta? Ha sönder. Nej, vänta. Uppgradering. Åh, jag måste ha en standard uppgradering. Kan man köpa sig till grejer? Jag får väl testa. Men först och främst så tänker jag att vi ska återvinna från katalogen. Och vi har en fräxig soffa. Vi kan väl återvinna den här. Ja. Sen så får vi väl hoppas på det bästa, helt enkelt. Det här var ingen lätt uppgift. Ja, jag tänker också att vi ska behöva gå till container och dyka efter fin. Som alltid, eftersom att vi kanske får några grejer här. Tony badar. Vad mer ska vi göra? Vad mer ska vi göra? Vi har 4592 simdaler, vilket är awesome. Och jag vet inte vad mer man kan göra liksom för att få mer pengar. Jag har ju det här för att spara på el, men som ni såg på räkningarna, alltså det går upp och ner. Jag förstår inte. Jag förstår verkligen inte det här. Ska vi se vad det är för väder. Det är svalt, soligt. Och just det, jag har ju nu varulvsspelet. Jag skaffade den för ett tag sedan. Så vi kanske ser några varulvar här. Vem vet. Och jag har inte ens testat spelet. Vilket. Ja, jag har inte själv testat själva spelinnehållet. Jag har bara byggt med föremål. Och jag håller på med en speedbuilding video som kommer väl så småningom här uppe på kanalen. Okej, okay, nu gick vi ur fokus här. Vicky, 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 vad gör du? Vad gör Tony? Vad gör jag? Nej, du får vara skitig tyvärr. Kan man inte göra så att hon kan sitta på cykeln hela tiden? Åk runt, cykla. Strunta i det där. Hon kan cykla. Jag tänker att hon ska cykla ner hit. Dyk efter fynd. Nej, hon lämnar cykeln. Nej, hon föredrar att gå promenader. Så då får hon väl göra det. Tony, bebisen gråter än en gång. Och du bara står där. Åh, herregud. Hur får man uppgraderingsdel? Kan jag ge den till henne? Kan jag uppgradera nu? Uppgradera. Men vad är det här då? Eko-uppgraderingsdel. Hur gör jag för att få där då? Standard-uppgraderingsdel. Måste jag skaffa en dator? Fuska mig igenom och typ köpa grejerna. Föreslå att skaffa inflytande. Vad är det här? Kolla skvaller. Ja, det kommer ta evigheter. Ja, vi struntar i det. Tony, ta hand om ungen snälla du. Stackarn. Bebisen gråter. Det är så synd att inte han kan uppgradera åt henne. Vad gör du nu? Fortsätter och gräver. Åh, nu. Våra räkningar har kommit. Det lät inte trevligt faktiskt. Hur mycket måste vi betala i räkning? 905.
Alltså snälla, vi för... oh, vänta. Vilka hittar en del återvunnen material som hon kan ha nytta av? Sherry, vem är Sherry? Förut var det Bessie, tror hon heter, som ringde hela tiden. Nu är det Sherry. Och du kan dyka efter fynd och strunta i att duscha. Något vi kan spara pengar på är ju faktiskt att vi går till någon annan ställe och typ duschar. Men då kan bli vi utkickade om inte vi går till gymmet typ. Men det har vi inte tid med. Vi kan använda vårt vatten. Kom igen. Ja, nu är det slut. Vi går hem och duschar då. Och sen kan vi väl se om vi kan återvinna grejer. Nej, vi duschar inte. Det är bara onödigt. Onödigt att använda vatten. Den här är ju trasig. Vi fick en säng. Wow. Vi fick inte så mycket kläckbar ägg. Va? Uppgraderings. Men alltså, när kan jag uppgradera? Jag vill uppgradera något. Ha sönder vattenventilationen. Ja, men jag gör så här. Jag tar sönder och sen kanske det kommer någon uppgraderingsgrej. Bra där, Tony. Såg ni vad han gjorde? Han insåg att man ska byta blöja. Vilket är riktigt awesome. Jag är förvånad över att han klarar av den där lilla delen. Vänta lite. Stackars henne. Nej, vi måste ta bild på henne. Hon ser så misslyckad ut. Nej, stackarn. Hej gumman. Hur mår du egentligen? Hon är ledsen för att hon inte får bada. Men det är sånt är livet. Sånt är livet, tänker jag. Nu tog du sönder den och sen kan du laga. Jag tror det är så man kan få grejer. Det ska väl komma en hög här nu. Moppa. Alltså, hallå. Vad hände? Varför kom det ingen skräp för? Vad är det med det här spelet? Det var ju därför som jag tog sönder den. Jag ville ju att hon skulle få den här skräphögen och typ leta efter skrotdelar. För jag tror det är så man får uppgraderingsdelar. Oh my god. Vad ska jag göra nu? Det har inte gått bra att arbeta hemifrån. Vet du vad vi måste göra så här? Vi måste sälja grejer härifrån. Återvin. Återvin, återvin. Kör nu. Återvin grejer. Tack så mycket. Då är det klart. Jag tror inte det är så bra att vi jobbar hemifrån. Speciellt när vi måste göra det här. Vi kommer ju knappt få betalt. Oh no. Hon mår inte bra. Han har alltid grönt. Alltså, hon kämpar hela tiden. Och han verkar ha det så soft. Jag har alltid honom grönt. Det är så här. Hur? Hur lyckas vi? Vad är det här? Ja. Kan vi inte övertala dessa människor att bara rösta rätt? Rösta. Han har inte röstat, tror jag inte. Föreslå ett avskaffande. Vänta. Nu röstar vi på vattenbesparing. Oh my god, han har ju också en massa poäng. Återvinn. Föreslå ett avskaffande objekt. Vad är det här då? Åh nej. Säg inte att jag råkar rösta på det där sist. Alltså det här är problemet. Jag läser inte på vad jag klickar på. Jag bara klickar. Men här är att jag röstar på det här. Så. Förhoppningsvis blir det bra här. Gumman, jag vet att du vill sova, men vakna. Vakna, vakna.
Och sen röstar vi igen här. Håkan är glad. Jag tror inte jag kommer behöva växa upp honom. Det funkar ju jättebra. Och det är fortfarande måndag. Jag trodde vi hade gått vidare. Men det hade vi inte. Okej, 20. Vad mer kan man... Oh, man kan rösta på fler grejer. Gröna initiativ. Oh my god, vi tar den här med. Det här är så kul. När man har poäng. Okej. What to do? Jag trodde hon hade redan gått på toan, men hon hade tydligen inte gjort det. Och är väldigt, väldigt obekväm. Och det förstår jag. Oh my god. Hallå. Kolla in det här. Eftersom samhället röstade för grön initiativ i Port Promise kommer den här hamnen att bli mycket grönare. Okej, under nästa vecka kommer invånarna se fler och fler buskar, träd skjuta upp i området, så jag höll på att rösta fel. Men hallå, det här är awesome! Vänta lite! Ja! Ja! Oh, wow! Kolla hörni, hörni, kolla in. Aj, jag är så glad. Det ser fint ut igen. Oh my god. I'm so happy. Bra. Och vad vill hon då? Kan du vakna? Vad vill du? Mutter presentation. Mästare, rumkompis, vänlig, presentera koncept, handlingar, nej. Okej, sov istället. Vicky, vad var det som hände med telefonen? Vicky är jättetrött. Håkan kommer vakna när som. Jag sa ju det. Alltså, jag är synsk. Jag är synsk. Jag kan se in i framtiden. Gumman, kan du bara sova? Jag måste hjälpa Tony här. Jag orkar inte med deras hjärnor. Byt blöja. Ser ni? Han skulle dra istället för att hjälpa. Oh my god. Flaskmata då. Vicky, försök sova. Hon är i alla fall glad. Känner en nära förbindelse. Oh my god, jag smälter. Hörni, det här. Åh, vad fint det börjar se ut. Det börjar se... fint. Det gröna börjar komma. Fanns det här innan? Jag tänkte inte på det. Jag får väl kolla in förra avsnittet och se om det fanns träd. Alltså jag kommer inte ihåg vilket minne. Okej, Tony. Can you sleepy now, eller? Varsågod och sov. Oh my goodness. Alltså vad gör hon? Hon blir attackerad av bin. Sånt är livet. Åh, kolla in henne. Ja. Och Håkan vakna. Men hörni, hon har grönt. Finally! Det här känns jättekul.
bra där. Låt Tony sköta bebisen så sköter du dit. Det gick inte alls bra på jobbet. Oh no. Och det här var jättesvårt att göra. Så nu när hon ska jobba igen, förhoppningsvis, så ska vi se till att hon går till jobbet. För att vi har inte råd att förlora massa pengar. Kan du förstöra den här ventilationen och sen hoppas på att det kommer det där. Laga den, tack. Kom igen. Kom det nu. Vänta, jag kanske inte ska spola. Det händer ingenting. Jag blev galen på det här. Oh my god. Okej, okay, andas. Var är tallriken? Hon la en tallrik här precis. Eller nyligen. Nej, tyvärr. Vi måste gräva sopor. Gräv sopor. Måste gräva sopor. Tänker på Timon. Gräver tunnlar. Men vi byter det till gräver sopor. Alltså kolla. Han har perfekt. Ja, men Tony är ju ganska perfekt. Självsäker. Han var jajamensan. Han hörde att jag sa att han var perfekt. Han, självklart jag är perfekt. Men ja, nu har han inte grön. Kolla kvarterets initiativ. Ja. Ja, det är bara det. Det är bara det. Hur får man poäng? En röst är lika med 10 inflytningspoäng. Undrar om man måste typ prata med alla andra runt omkring och bara rösta på vad jag röstar på. För det, vi är inte helt klara. Vi måste ju ta hand om miljön. Och varför kunde han moppa och inte hon? Ni såg ju själva. Jag försökte klicka och det gick inte att moppa. Ta hand om barnet. Det är en dag kvar tills Håkan fyller år. Vilket innebär att vi har... Alltså det skulle vara... skam om vi förlorar honom typ sista dagen. Kommer socialen och bara, nej, ni tar inte hand om barnet. Ah. Vad vill du? Småprata med Vladmus? Nej tack, vi behöver inte prata med honom. Så att han suger vårt blod. Okej, vad mer? Kan du gå hit? Nej. Ja, soporna är tömda, vilket inte är bra. Vi kan gå hit och hon tycker om att göra det här. Uppgradera. Va? Kan man uppgradera det här? Köpstandard. Alltså det här är så coolt. Men hur får man tag på grejer? Vi säljer det här. Undrar om det går att laga delarna. Tony, vad gör du? Alltså så duktig han är. Han ska städa, samla in ägg och spritfoder. Du kan städa det där sen om det är så. Oh, vänta, är det något som har gått sönder? Yes! Något har gått sönder. Okej, gumman. Nu har du din chans att... vad är det som har gått sönder då? Där. Nej. Den. Laga. Oj, oj, oj. Gumman, gå upp och laga. Nej. Yes. Fokusera på städningen du. Hon är flörtig. Han är runt omkring henne och hon spannar in honom. Det här är så himla gulligt. Att de ändå tänker på varandra när de är vid varandra och när de inte är vid varandra. Och han är väldigt obekväm för att det är skitig. Det är lustigt. Han kan vara bland barnet som är nerbajsad och inte bryr sig. Men att se solpaneler smutsiga är inte okej. Plocka reservdelar.
Och nu kasta bort. Nej, vänta, vänta, vänta. Jag gör så här. Du får den här. Och sen kan du återvinna den. Kolla här vad miljövänliga vi är. Alltså, jag är så duktig. Vad är det för reservdelar vi fick? Och vad är det vi måste göra här? Utför en händighet eller ekouppgraderings. Ja, det måste inte vara. Okej, vi kanske kan uppgradera något annat. Laga. Har ni märkt att vi inte har fått pengar? Och det är bara för att jag klickade på att vi skulle jobba hemifrån. Vi måste uppgradera någonting. Och det är pronto. Vattenåtervinning. Va? Lägg av. Nej, har jag missat det här? Visste ni om det här? Wow. Va? Vänta, jag hoppas jag får den här nu. Så, nu kommer vi åter... Va? Vänta, va? Uppgradera. Vattenförbrukning minskas. Wow. Vad kul. Okej. Tony, du har ett barn här. Byt blöja, plasmata och umgås med den lite. Jag är i chocktillstånd. Vicky, vad duktig du är. Vi spolar där. Vi är inte ens klara. Vi arbetar hemifrån. Vi fick bara 112 simdaler för att vi inte gjorde klart våra uppgifter. Men lägg av, lägg av. Okej, den här är i alla fall lätt. Okej, vi kanske får... Okej, jag är taggad. Jag är så taggad. Vi kollar initiativtavlan. Vi är klara med dagens arbete. Vilket känns skönt. Kan vi uppgradera nu? Jag är så glad nu. Hörni, jag är extremt glad nu. För att det går bra nu. Det går bra. Jag trodde vi kunde återvinna soporna. Ja, där är den. Nu har jag lärt mig någonting. Vi kan uppgradera vår grej för att spara på vatten. Rengör kranar. Vattenåtervinning. En avloppsuppgraderingsdel. Denny, då vill jag kolla på det här. Nu börjar det kännas bättre i själen. Det här, jag tror det har gått ner. Jag har ingen aning. Och just det, vi måste betala räkningar. Betala räkningar. Oh no, oh no. Laga. Fast jag är glad att saker går sönder nu. För att hon behöver gå upp i händig. Och Tony ska jobba med. Vet du vad? Vi skickar honom till arbetet för jag har inte tid då med honom. Och så måste vi laga här. Okej. Vicky föddes med en hammare i näven. Ska hon egentligen inse att hon gillar händighet? Ja, det kan vi väl. Det är bättre så. Det är lättare för oss. Mycket bättre. Okej, jag har fått notifikation över att Håkans födelsedag är snart framme, vilket kommer bli awesome för oss. Släng inte det här nu. Tony, ska inte du jobba? Om 11 minuter. Om 11 minuter ska det gå. Men hallå, kolla här. Kärlek. Bara kärlek. Jag blir så glad här. Åh. Vad gulligt. Vad är det som har gått sönder nu?
Det låter ju som att det är något som har gått sönder. Ja, här. Än en gång. Är det den? Nej, vänta. Det är den här. Laga. Alltså, hallå. Det här går jättebra nu. Jag är superglad. Och jag tänker så här. Vi får helt enkelt avsluta det här avsnittet. Det avslutades väldigt bra. Det går framåt. Och jag längtar tills nästa avsnitt. Så ja, tyckte ni om den här, glöm inte att trycka på tumma upp för knappen. Och glöm inte heller att trycka på prenumerationsknappen. Så ses vi i min nästa avsnitt. Ha det så bra, hej då. Bye!